Ja, det hade jag tänkt ha. Jättegärna, ja, det vill jag ha en god jul. Jag önskar alla en god jul där ute också. I stugorna? Ja, vad tycker jag själv? Jag tycker också det. Vad ska vi sjunga för låta? Tycker Tove också det en god jul? Jag vet inte. Jag säger Tove. Kan du säga ja? Ja. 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 Ja, vad tycker du vi ska sjunga nu då i år? Staffan var en ställedräng, han föddes utan hjärna. Varje gång han glattade sig så födde ner en stjärna. Thomas var en fejsmaring, föddes utan hjärna. Varje gång han glattade sig så födde ner en stjärna. Yes! God jul! God jul! I'm dreaming of a white Christmas. Nej, det önskar vi oss inte. Vi önskar oss Hakuna Matata. Och vi säger jambu jambu. Jul jul! Jul jul! Jul jul! Puss! Puss! Ja, jag får puss till det. Gå igen! Gå igen!